Jaha, ja. Kontrollen gick sönder. Ena spaken gick sönder här. Tugga. Hatten gick av. Hatten, plastpiggen. Men det går att styra så här ändå. Så det går att styra runt så här ändå. Med tummen, man får stoppa i tummen i hålet. Tummen i hålet så här. Men alltså. Plastpiggen gick av. Jag höll på att fixa till min, jag fixade om min surveillance igen. Fixade om min surveillance. Klickade till bara så lossna hatten. Liksom plastpiggen gick av. Okay, the networks are down, the equipment is ready, and we've crippled their supplies. Mrs. Rackman has written our check and given us... Jag glömde ändra. Fan, som sa. Settings. Smocka. Jag glömde ändra. Inställningar. Smockar. Musiken. Ska jag så här fastna lite här. Får styra med tummen så här. Tummen här ändå. Plastpiggen gick liksom av. Halva delen är kvar i hatten. Halva delen är kvar i spakdelen. Smockan och snart. Ska jag höja superlim så ska jag limma den. Så limma. Jag ska limma.
på något vis limmar fast. Att, så den hålls. Skaffa ny kontrollerare annars. Det är det här spaken var rör kameran på. Rör kameran på som gick galen. Jag har den gamla kontrollen kvar fortfarande. Så jag använder den så länge. Spring då, dubbe! It's totally an act. Nobody can really be like that. Look what's wrong with the other. Ska sikta den där rummet, så måste man göra. Svår att sikta. Det siktar, då kommer det svårare att göra sådär. Snipa dem. What's wrong with her now? Snipa dem. 100% guaranteed. Bra. Sälj. Tjena pengar. Spaken funkar helt felfritt annars. Hatt på. Där. Den är så här. Det är så här. Jag byggde om den lite. Det blev inget bra den första jag byggde. Det var inget bra. Det var knas.
public house. Yeah. Smoke room, yeah, smoke room. Smoke room, yes. No, then it's Dennis. Dennis, you know, man. Smila. Hey, Smila. Kommer det flere? Han skal, David, Dennis, skal bli regn. Spring for faen. Stopp. Spring. Men hva faen, spring da! Jævlig å spring da. Spring, kukk. Spring du bedre. Faen her. Småkka. Småkka, kukk. Hva kan du si? Hva kan du si? Her er det å si, jeg har bygd om. Jeg tok bort disse to. Jeg sa to. Spring da. Det er 12 da! Jeg får disse styre. Jeg er skratt. Det er greien, jeg kan styre, og styre deg litt. Styrelse. Smokken står. Jeg tog bort en av tornet her. Jeg kan styre deg, jeg kan styre deg. Du kan lade deg. Smokken kommer. Trykker du så da? Trykker du så da? Trykker du så da?
총 쓰겠네. 그냥 총 쓰겠네. 총 쓰겠네. 쓰겠네. 알렉스 스타트 한글
对吧？哎呀，好好好好，给你走。不给他，我干。Come on, goodbye.Smoke.
sorry. Come here, though. Come on, Alfie, anything else? It's going to be a day long. You must hide. Ananas. Swedish dad. Säg. Han här orkar vänta. Han orkar vänta. Ja, eller orkar vänta så på oss. Okey-dokey. Kör då. Ja, just det, sniper. Fan, spring du, Benny. Explosa vapen. Ta vapen fort och fan. Ta vapen och spara lite upp. Du måste springa och fel och lagga dem. Lagga dem förbannat. Lagga dem förbannat mycket. Fan, jag laggar. Och lagga dem förbannat mycket. Fan, jag laggar. Lagga dem förbannat. Dubbel lagga dem, lagga dem förbannat. Spring då, Benny. Lägg dig. De går in! De kommer in! Satan, de kommer in! De kommer in, fan! De ställer sig här inne! De kommer in! Otroligt. Okej. Gubbar kommer in nu. Göm dig, fan att du gör det. Fan är det? Vad fan är det? Han kom in och gömde sig. Vad fan?
compagne. Jacomino smoke sniper. Good, feels again, feels again. Sänka, sänka mera. Sänka, sänka. Sänka mera. Jag kan som att fly härifrån. Fly härifrån. Alltså fly! Fan vad jag har på det också. Jag vill ha ner också! Jag vill ha ner också. Ner också. Fly härifrån. Spring mot fan igång. Ah!
Hey! Spring everywhere. Spring everywhere. Stop. Stop. Vas-y, ah! Skubbar i maskor. Dödsskubbar kommer. Kommer det dödsskubbar? Här kommer Jackals, you get there. We'll fail. Yes! Stop it again, you again. Homing Scott for hell. The homing Scott for hell. Homing Scott for Cuba. That's pretty empty. That's pretty empty. That's pretty empty every time. Good bit. Could be that's pretty empty. Pass the port to I'm in a hole. Vintage. Jag kan göra det. Hålet här på hålet. Ner hålet! Ner brunnen! Ner brunnen! Ner brunnen! Ner brunnen! Ah, ner brunnen! Ner brunnen! Brunnen! Ner brunnen! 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 Klar. Sov efter. Keep it up. Take care of it. Keep it up.
Fíjate que cobran. Digo, brother. Non spiegare, ho il cobra. Che cobra? Che cobra? Oh, let's go! Che bravo! I take him. It's my guy. Robot I can't see her, sir. Yes! Gotcha. So that means I'm hitting me again. Snipe on the bed. Snop snipe. Let's start. Well, I picked it up. I picked it up. Laggar sönder. Laggar sönder, så att springa. Tycker med. Springa, jag med. Kul. Så där borta, bro. Kommer med hudna. Kaska. Oh, snipe. Så då spelar jag tråd. Slå en sniper med trasig kontroll. Aha! Sniper, oj! Det är en bra samsamling. Det är inte bara resten spåringen. Shotgun here. Double barrel shotgun. Double barrel shotgun. Let me have him. Ingen gubbe kommer hit. Double shot. Come on, wait. Suck.
Come here. Come here. Come here. You shit. Mother Cougar fucking idiot. Come here. Take a look smarter group for group of Bruner. Poser. There's a smarter group of Bruner, group of Bruner also. Yeah, that's good. No, come on. I'm going to hit it. Damn, that's a good bit. Double better shotgun. Double better shotgun. Double better shotgun. Double better shotgun. What? Show me double better shotgun. Very good. Kommer Juggernaut sådär upp här, så det är kört. Han går upp! Kommer Juggernaut sådär upp här, så det är kört. Han sköt samtidigt. Fan också. Han sköt samtidigt. Jag fick jaggranaten och kom den här extra gubben. Åh, smockgubbar. Jäklar. Gubbar, gubbjävlar. Åh herregud. Kommer det fler folk? Kukfolk. Kommer det fler folk? Mer kul folk som kommer in här. Han sköt samtidigt som jag sköt. Pow bara. Talbot kommer in. Smockor. Smockgubbar kommer. Pita sig. Den här saken är borta igen. Och lådorna är smått bra. Lådorna har försvunnit. Alltså fan, det går inte att springa för. Det laggar som fan allt. Det laggar sönder. Take cover. Take cover quick as fuck. Quick as fuck. Quick as fuck.
Take cover, for fan. Satan, ta cover. Here he come. Take cover. Somewhere. Peace. Stop. Take cover, for fan. Nej, det här är det. Det här är det. Gubbe, gubbe. Du går bara. Du går bara. Spring, jag kommer in. I cover you. Ah, han sprang. Bara blod där. Dödsstora blod. Juggernauten har en MG som vi vet. Juggernaut is having MG weapon. Machine gun. Not combat MG. Regular MG. Terrible. Ta olika vapen här. All weapons around. Everywhere. I take him with a sniper. I am a sniper. Who's shooting me? Fucking juggernaut. Watch out for juggernauts, they have an MG weapon. Så att de har en MG, de här juggernauts. Jag springer till den här bilen. Jag tar bilen bara. Hör du det? Jag tar den här bilen, traktorn här bara. Var är gubben? Det går bra nu, det här är kul ju. Det har vi roligt. Det här är kul, det har kul här. Får gärna skicka vidare till alla kompisar och allting. Att det finns en kul survivors. Så fler kan få spela. Fler kan få spela till att spela. Okej, så var det. Taket. Upp här. Upp här. Ta också med. Helikopter i. Vänta, jag kommer till wave 20. Då kommer de bli farligt. Kommer de med alla shotgun och möjligt. I cover you. I cover you. Juggernaut!
再让他。 再给我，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 
This is so funny. I take the other left side. No! This was my guy. Our side. Smoke sova. Hey! Hoppa ner! Jag följer. Coming heavy after wave 10, they're coming with heavy weapons like assault shotguns. Please go. Any weapon is allowed. Do it. Use whatever weapon you have. Weapon you want. Come there, double barrel shotgun. Yeah. Yeah.